Jag måste bara ha den här framför mig och... Hej, med mig idag i IoT-labbet så har jag Joakim Rosenlund från... Ja, jag jobbar ju inom miljövetenskap, bland annat med återvinningsfrågor som jag tycker är spännande. Mm. Kan återvinning vara spännande? Kan det till och med vara kul? Ja, det är en fråga som jag ställer mig i ett nytt projekt här där jag ska bygga det spelifierade miljöhuset. Men jag kanske ta lite... Spelifierade? Miljöhuset. Miljöhus. Vad är ett miljöhus? Ja, det är ett hus för återvinning. Okej. Men jag ska förklara allt det här. Men vi måste börja lite, med lite bakgrund, tänker jag. Absolut. Mm. Absolut. Då är det så att i världen så producerar vi mer och mer avfall faktiskt. Okay. Det blir värre och värre med detta. Vi är rätt duktiga på att återvinna här i Sverige, men vi kan bli mycket bättre på det. Så det är fortfarande en utmaning. Det är ju resurser vi ofta slänger och bränner upp. Men kan vi återvinna mer och mer, då besparar vi mycket på resurserna och därmed på vår planet. Okej, men hur duktiga är vi på att återvinna då? Det är rätt bra. Men det är fortfarande en tredjedel av alla förpackningar och tidningar som hamnar fel då. En tredjedel. Alltså i de här blandade soporna. Okay. Och det är ju lagstiftat att vi ska sortera våra förpackningar och tidningar. Okay. Så det här är ju ett resursmässigt slöseri helt enkelt. Mm. Mycket matavfall har också fel exempelvis. Okej. Okay. Men jag stoppar ju mitt i gröna påsen. Matavfallet, ja. Mm, precis, precis. Just det. Men vet man ungefär hur mycket av matavfallet som hamnar i gröna påsen och hur mycket som hamnar i, på andra ställen? Ja, en femtedel hamnar fel då. Okej. Okay. Ungefär så. Just det. Och som sagt, förpackningar tina gäller, då är det en tredjedel som hamnar fel fortfarande. Och det här är ju en del av projektet då, att lösa det här problemet. Mm. Okej. Okay. Men du, det som vi slänger som inte hamnar i gröna påsen, och gröna påsen är ju det som vi komposterar. Mm. Men det som vi slänger som vi hamnar i vanliga sopor, vad händer med det? Oftast bränns det upp. Okay. Blir till el och värme. Mm. Mm. Och varför det gör vi mycket i Sverige. Vi lägger inte så mycket på hög nu för tiden då, utan vi bränner upp det mesta. Varför är det problematiskt? Alltså man kan säga så här att på ett sätt så bränner vi upp våra resurser då. Mm. Och andra sidan behöver vi el och värme, så det är ju... Men kan man återvinna det här så blir det nya förpackningar och nya produkter, så där är det egentligen bättre då, för då har man ju slutit kretsloppen. Okay. Då blir det mer cirkulärt som jag brukar prata om då. Mm. Men det här spelifierade miljöhuset då, vad handlar det om? Yes, då vill vi uppmärksamma avfallsfrågan. Mm. Vi vill göra det till något som jag säger snyggt, roligt och smart med återvinning. Mm. Kan det vara snyggt? Ja, det kan det vara. Ja. Så då har vi haft en arkitekt som designat det här häftiga huset som vi håller på att bygga. Mm. Snart är klart. Spännande. Vi kan göra det roligt genom att spelifiera det här. Vi ska berätta mer om det snart. Vi kan göra det smart också genom olika IoT-sensorer. Ja, då förstår jag varför du är här. Precis. Så det har en rätt häftig form som vi ser här på huset. Det är spegelglas. Det speglar en själv när han kommer fram och sorterar. Mm. Det speglar omgivningen. Så det kan ju smälta in lite vad som helst i huset då. Ja. Så den har en rätt häftig form. Mm. Det består av ett antal torn där man går upp den här tornen och sen lägger man i sin förpackningsavfall genom en lucka. Okej, okay, men hur stort ungefär är det? Ja, högsta diametern är 4,6 meter. Okej. Okay. Det är rätt mäktig plats när man står framför det så. Ja, visst det. Står ju på Stensbergsvägen. Kan lägga till en karta här tror jag som pekar ut det. Coolt. Så det är estetiskt tilltalande. Det är ett snyggt hus. Mm. Och det är motsatsen till vad vi brukar tänka om när vi tänker återvinnings... Jag går ner i källaren liksom, ja. Och det luktar illa. Liksom. Mörkt, äckligt rum med råttor i och sådär. Mm. Och det här ska vara öppet, ljust och trevligt. Okej. Okay. Mm. Så gör vi snyggt helt enkelt. Ja. Det här huset. Och det är 6 olika fraktioner då. Fraktioner? Ja, plast, papper, förpackningar, 2 sorters glas, alltså färgat och ofärgat. Ja, det känner jag igen. Metall och tidningar. Ja, okej. Okay. Mm. Det är som en vanlig sopsorteringsstation. Ja, precis. Det är, eller miljösorteringsstation. Det är de största fraktionerna där som vi sorterar. Och då kan man gå till den här tornen då och sortera detta i 6 olika luckor. Okej. Okay. Kärlen står då inne i huset alltså, så de kommer ju inte se som boende. Nej, just det. Good riddance.
Och här kan ni se en översikt av hur det ser ut inne i huset också med de här olika kärlen. Titta på bilden. Just det. Sex olika kärl. Ja. Lite olika storlekar. Det som tar mest volym är ju faktiskt plastförpackning, pappersförpackning ofta då. Det vet man själv, de är rätt stora och sådär. Ja, om man inte trycker ihop dem då kanske. Precis, precis. Det är ju 15 boende som kommer, eller 15 lägenheter som kommer sortera här i huset då. Under ett halvårs tid. Och de bor precis bredvid det här huset. De bor i Kajalen, en stor, ett av våra Kalmarhems höghus. Så Kalmarhem är en samarbetspartner i projektet här. Just det. De boende ska få en app. Ja. Där vi spelifierar, eller gamification kanske du har ett sånt ord. Ja, vad betyder det för något? Att engagera med hjälp av spelmekanismer. Okej. Okay. Så man ska inte göra till ett spel med att associera, men man kan ju ta olika lärdomar av spelvärlden, va? Att göra det engagerad, göra det roligt. Vi kommer ha missions och achievements exempelvis. Okej, okay, någon form av uppdrag då? Vad, ja, kan uppdrag, det vara? Vad kan det vara för någonting? Uppdrag och bedrifter kan vi kalla det på svensk till. Ett exempel på uppdrag är månadens utmaning. Okej. Okay. Och det kan handla om att det är inte en plastförpackning då. Då kan det handla om att man ska välja så få produkter som är förpackade i plast som möjligt den månaden. Alltså, när man är ute och handlar. När man handlar, okej. Okay. Och inte välja plastpåsar. Utan så har man med sig en tygpåse kanske. Just det. Och dessutom kanske undvika engångsplast så mycket man kan. Och kanske vi kanske ser effekter på det i kärlet. Ja, det hade varit superspännande om man kan se liksom att det minskar. Om man har verkligen tagit till sina utmaningar då och engagerar sig i det här med återvinning. Och liksom, då kanske man kan se effekter på det. Och då har vi den här kopplingen, återkopplingen också, som är ett intressant. Men hur ska ni få de här 15 lägenheterna då? Hur kommer ni kommunicera med de som bor där? Vi kommer att se. Vi har kontakt. De har rekryterat till projektet då, som har gått med på att delta här. Okej. Okay. Hoppas att de blir engagerade och använder appen då. Jag har sagt, logga in där en gång i veckan. Man kan få bedrifter och achievements. Just det. Achievement unlocked. Exempelvis klara 2 quizar. Ja. Det kommer att ha en del frågespott och sådär i appen också om återvinning. Men det var spelfinansdelen. Då har vi det här med IoT, det är därför jag står här idag. Ja, välkommen hit. Ja. Kan huset bli smartare? Vad händer om vi skulle på något sätt ta någon avatar kopplat till huset som berättar hur man gör? Alltså någon liten figur eller liksom, sådär. På en skärm eller i appen kan vi tänka oss att det spelas en melodi när man sorterar. Eller, det är klart det ska ha en melodi. Kanske, möjligt. Man öppnar luckan och sådär. Julsånger känner jag. Ja, kanske. Någonting sådär. Det finns ju jättemycket vi kan göra. Uh-huh. En grundstorm ändå som jag vill trycka lite på i det här, just att mäta hur mycket avfall det blir i tunnorna. Just det. Det skulle vi ju lätt kunna göra kanske med en avståndssensor. Eller två. Så det är ju jätteintressant faktiskt att kunna ha bra mätningar på det. Jag har ju en vision också, att framtiden kanske har en kamera som känner av om det är rätt förpackning som justeras. Ja, det låter ju om det är ett mjölkpaket verkligen här, eller om det är ett helt annat som är gjort av ett annat material som hamnar fel eller rätt. Och just och det låter ju lite som kanske en maskininlärning. Så, så det är, men det är en långsiktig vision, vi får se vad vi kan lyckas med den här kursen. Och, ja, man kan tänka sig, kan man upptäcka med hjälp av teknologi inbrott, brand, skadegörelse och sånt. Just det. Också intressant. Kan man visa några feedback på hur mycket som sorteras och vad är det för koldioxidbesparing man gör då? Det är ju en spännande sak att faktiskt få återkoppling på. Det är inte så lätt för alla att veta liksom hur mycket, det vet knappt jag va? Vad innebär det egentligen att sortera en förpackning? Hur kan jag relatera det till min vardag liksom? Och göra det för miljön. Riktig återkoppling egentligen då i koldioxid. Kan man se vilka tider luckorna används? Det är lite intressant också att se om det är bara på eftermiddagen eller kvällarna eller helgerna och sådär. Det är lite spännande också. Kan man återkoppla på något? Ja, det finns rätt mycket sånt där vi skulle kunna hitta på faktiskt med hjälp av sensorer och IoT-teknologi. Det är bara fantasin som sätter gränsen egentligen. Ja, man kanske spela upp ljud när man stoppar in någonting i kärlet. Kanske bara ge lite snabb återkoppling, kanske tända några lampor. Precis. Kanske berätta
hitta för den som på en gång liksom, hur mycket det är. Finns det någon möjlighet att koppla ihop liksom, den här appen med den IoT-lösningen som våra studenter kanske skapar till det här? Ja, man skulle exempelvis kunna länka dem vidare till en sida som visar information. Mm. Eller lägga upp bilder direkt på hur det ser ut. Just det. Det finns ju lite sådana möjligheter då. Mm. Så jag förstår det. Kul. Mm. Men jag tänker att vi ska go wild med det här projektet och låta studenterna alltså sensorera, som Fredrik brukar kalla det för. Alltså sätta en massa sensorer och prova sig fram. Mm. Så jag har köpt en drös med sensorer. Ja, vad är det? Till detta. Ja, här finns det allt möjligt. Men det är allt från passagesensorer. Det är en hel påse med gottis kan man väl säga. men det är avståndssensorer. Ja, jag misstänker att det är allt möjligt. Ljusmätare, alltså det är såklart det är termometrar och sånt där också. Ja. Kan ju också vara spännande att se om folk sorterar mindre när det är minusgrader ute kanske. Just det. Ja, det är intressant faktiskt. Mm. Nej, men kanske sensorer så vi kan se om det luktar illa och sånt också. Vem vet? Ja, hur kallt blir det inne i huset? Det vet vi inte heller. Nej, så, hur håller batterierna då? Ja. Vi kommer väl få till en elkoppling också som man kan koppla i. Ja, men det här blir superspännande. Det är klart att ni ska hjälpa till att fixa en IoT-lösning till minst en fraktion. Mm. Det hoppas jag på. Det ska bli spännande att se vad som händer. Hur kontaktar man er? Ja, min mailadress här bredvid. Hoppas jag dyker upp. Titta där. Ja, Joakim.Roselund. Tack så mycket, Joakim. Tack för att du kom hit. Tackar.